telefon inn til din munn. Bed om låtsas vi er ensamma en stund. Bed om dämpa gramofonen som står på. Du kan säga till din vän där han måste gå. Medan han är där hos dig, är det mig som du vill ha ändå? Ge mig ja och honom nej. Tala närmre, håll telefon in till din mun. Låt oss låtsas vi är ensamma en stund. Bed om det. Du kan säga till din vän där han måste gå. Du kan säga till din vän där han måste gå.